Hejsan! Idag tänker jag göra studentkort. Och jag tänker använda reprintspapper, fest och student. Jag fastnade för detta här med taggar och etiketter. Och sen har de ett som är uppdelat på fyra. Tycker jag var jättefint. Så jag ser ut på baksidan. Sen har jag ett som ingår i deras kollektion Summer in Sweden. Det är gult på den sidan. Och så är det blått på den sidan. Och det passar faktiskt jättebra till de här etiketterna också. Och sen har jag ett blått cardstock. Och så har jag ett gult cardstock. Jag börjar med att skära till dem. Så då har jag skurit till mina papper. Jag har inte limmat ner någonting. Min kortbas är vit och den är ungefär 5 3/8. Och sen har jag varierat det med mitt blåa eller mitt gula cardstock. Och det är lite mindre, ungefär 5 1/8 gånger 5 1/8. Och sen kommer mönsterpappret där som är en aning mindre, så där 5 gånger 5. Och alla måtten är i inch. Det jag fick över, det var detta här i mönsterpapper. Jag ska förklara varför det inte blir mer spillbitar. Och sen är det de här, där var en liten bit till, de här tagsen. Men det andra har jag liksom lyckats använda på korten. Och jag använde ett gult cardstock, men det blev två blå cardstock. Anledningen till att det inte är mer spillbitar av mönsterpappret än det är att jag gjorde ett kort i A6-storlek och jag gjorde som ett lapptäcke. Jag tog alla mönsterbitar och sen så satte jag ihop dem så här och så runt och så tänkte jag att jag kan sätta den där och så kan man sätta en öljett och lite snöre. Så blir det säkert ett fint kort. Jag försökte göra mina kort så neutrala som möjligt så både killar och tjejer kan få dem. Och jag har inte så mycket andra dekorationer mer än att jag har lekt med papperna och kardstocken. Plockade fram lite gamla stansar och så här. Gjorde lite kanter och så. Den enda som ser väl lite kvinnligare ut är väl detta. Tyckte det blev så fint. Så där tänkte jag att man kunde sätta den pärlsträngen där. Och sen blingen kan jag sätta i hörnen. Och nu är det så att nu ska jag börja limma ner alltihopa. Jag låter kameran rulla under tiden. Så då börjar jag.
Thank you.
kort klara. Papperna var jätteroliga att jobba med. Som jag sa i början så har jag inte så jättemycket dekorationer förutom de papperna som jag har liksom lite lager på lager och blandat mönster och så här. Men jag satte ju lite extra bling på vissa. Och sen hade jag mina gamla stansar då. Eller punschar. Och här ser man tydligt att man kan faktiskt blanda mönster. Och det blir roligt av det. Så jag menar ränder. Och så ballonger. Den blir också bra. Mitt lapptäcke. Här är också ett kort där jag har lekt med papperna. Lite lager på lager. Men det här var vad jag hade att visa er idag. Tack för mig. Hej då!